Goddag! God kväll! Har ni trevligt? Ja! Det låter bra än så länge, va? Yes! Vi är Dizel med Jenny. Och ja, vi har spelat med Cabare nu i 5 år. Det är 5 år nu, va? 5 år nu. 5 år. Ja, vad tiden vi går. Ja, vi har skitit varje år. Så jäkla kul. Och jag vet inte, det känns som att vi kommer att vara allt ihop detta år. Inte vi, men hela skiten. Men ni ska stå ut med oss en låt tills en kommentar om vi låg. Så presentera. Thank you. Ja, det har vi nu. Yeah. Yeah. Jag kommer att kring mig, Rhiannas. Jag vet, ni har sagt det för. Thank you.
Ska vi